ska vi köra en liten speedboat här då. Får vi se om det är något då.
Det här var ju jävligt fräckt alltså. Det här var den här delen där. Jävla vatten alltså, det är sjukt det där. Lite kort nu eller? Nu filmar jag så åker jag inte och tar mig med in.